Ja men hallå då, jag är tillbaka med lite mer Hardware Rivals. Det är dags för ännu en match med tanken. Och vi ser någon på en gång. Nice, oh, sorry till mig, var inte meningen. Även fast jag nyss joinade in får vi se om vi kan mosa på eller inte. Det ska bli intressant, det är min tredje match någonsin, vilket inte spelar så stor roll. Jag kommer få honom då. Jadå. Oh nice, teammates, hjälp mig. Okej, okay, vi måste åka och hämta lite liv. Plan B, plan B. Plan C, dö. Nice, kom hit. Nu jäklar, du ska dö bitch. Kom hit din lilla fjantiga bil. Kan inte fly från mig. Jadå. Två kills, nice. Och ge mig de här bollarna, eller stjärnorna snarare. Ge mig stjärnorna. EMP. Aha, så det är EMP-grej. Och missiler, tack så mycket. Okej, okay, bara avvakta, avvakta lite grann. Försiktigt. Hallå bitch. Oh yeah. Dags att dö. Kom igen, sprängs. Kom igen. Hur mycket liv har han? Skämtar du med mig? Varför dör han inte? Nu. Grymt. Åh oh, shit. Shit. Okej, okay, jag kommer få honom. Jag kommer få honom. Det är över för dig lilla gosse. Sajda. Grymt. Vi har tre killstreak. Vi har tre på rad. Grym start. Okej, okay. Så det här verkar som att vi ska ta lite flaggor också. Det har jag glömt bort. Det måste vi göra. Kom igen till. Okej, okay, han blev sprängd. Vi försöker ta lite flaggor i alla fall. Se om man kan spränga den här nissen också. Kom igen, kom hit. Du vågar inte utmana mig, jag är alldeles för pro. Du kan inte ta mig. Han kan förmodligen ta mig. Ah, jag fick honom ändå. Yes. We got the killstreaks. Okej, vi åker och gömmer oss här nere. I parkeringshuset kan vi chilla lite stund. Bara ta det lite lugnt. Se vad vi har för god saker. Och vi har liv här nere också. Vi har liv, grymt. Nice, vi är på G igen, vi är på G. Jag tror jag ska försöka åka runt och se om jag kan flanka dem. Men det lär ju finnas en 4-5 stycken som fikar där borta. Åh, vad grymt, jag måste smyga upp på honom. Jag är som en superninja i tank. Någon skjuter mot mig, jag är ingen ninja längre. Oh yeah. Kom hit, det här är min zone bitch. Det här är min zone, kom igen. Nej, oh shit. Oh nej, det är tanknissen. Oh nej. Kom hit bitch. Sprängs. Åh, hur mycket liv har han? Han lär ju vara körd snart. Jarro, vi vinner. Grymt. Tack för supporten förresten teammates. Det är inte så att jag tog hela flaggan själv. Tog hela stället själv. Det är grymt. Okej, så vi har mer vapen här, det är nice. Eller var förberedd, och här kommer han. Nu jäklar, fuck you dirty. Jag kommer vinna. Åh, oh, jäklar vad skadad det är. Det här är inte bra. Åh oh, nej, jag fryser fast. Jävla EMP. Fuck EMP. Snälla dö. Okej, okay, han fick mig. Jag fick i alla fall 5 kills innan jag dog. Det tycker jag är ganska bra ändå. Men vi kämpade tappert i stridsvagnen. Åh nej, nu kommer han efter mig. Inte hur länge som helst dock. Kom igen, fly medan du kan om du vill överleva. Jag har sköld, det har inte du. Min sköld kommer gå sönder alldeles strax. Det är inte bra dock. Fuck you, sprängs. Jag backar ifrån honom, han har inte chans. Jadå, hur kunde jag missa? Sådär, nu, okej, okay, nice. Åh, oh! Oh shit. Åh oh shit, missiler. Åh oh, nej, det här är inte bra. Jag tror skölden klarar sig ganska bra ändå. Vi kan inte använda vapnen dock. Vi kan inte använda vapnen, nu kan vi. Nice. Backa ifrån honom. Missilerna skulle bara vara, missilerna. Åh, det är mina missiler, din jävel. Fan, han fick dem. Åh oh, nej, det här är inte bra, det här är inte bra, var är han? Åh oh, fuck. Åh oh, fuck, jag fick honom ändå, herregud. Kom igen teammates, kom och ta den här stället med mig nu. Kom igen, ta B. Vi måste ta B tillsammans. Vi måste samarbeta som en äkta militär. Kom igen. Det är lugnt, jag tar den själv, jag behöver inte hjälp. Det spelar ingen roll. De är på väg in att mörda mig bara, det är lugnt. Vart är de, vart kommer de ifrån? Där är någon. Nice, okej okay, jag tog den, grymt. Fuck, jag missade EMP. Kom igen EMP, yes. Åh oh, han är förlamad. Du kan inte använda vapnet för jag har EMP. Det har inte, okej okay, jag kan använda vapnet. What the fuck. Jag fick den då, det är lugnt, jag vet inte hur han kunde använda sitt vapen. Men då, han använde vapnet i alla fall. Den här banan är ju rätt. Alltså det här är den bästa banan, garanterat. Den här ska vi ha.
Vi måste åka upp på rampen då. Nej, hoppas inte han kommer att se mig. Ingen ser mig. Bra, grymt. Ge mig dem. Vinnare! Vänta, vann de? De vann! Skämtar de med mig? Jag så kämpar på så hårt. Jag tog till de här ställena. Jag mördade asmånga. Och ändå så vann de. Dråp. Jag fick 10, jag dödade 10 stycken. Jag fick 19 poäng. Jag var näst bäst i laget. Jag hoppade in. Och vi är på nivå 4 också. Uppgraderingar. Nya uppgraderingar upplåst. Aktivera den. Bla bla bla. Okej. Vad har vi för nya uppgraderingar? Det måste vi kolla upp. Målsökning. Perfekt syn. Vad är det här? Den ska vi köra på. Vi kan också uppgradera motor. Det är nivå 7 dock. I alla fall. Jag hoppas att ni gillar den här videon helt enkelt. Får se ifall det blir mer Hardware Rivals. Se ifall det blir något mer helt enkelt. Om jag känner för det så blir det mer. Det är så det är med alla spel. Så ni får det så bra i alla fall. Så hörs vi i morgon igen helt enkelt. Så hej då.